Nicolina, det slutade med en fjärde plats för dig i judon här på Paralympics i Rio. Vad känner du kring det spontant? Det är jobbigt. Jag ville ta medalj. Jag ville det väldigt mycket och jag får säga att jag var nära. Jag har bra form och ja, våra analyser på motståndet stämde och planerna följdes liksom. Och jag gjorde allt jag skulle göra och det kunde ha gått men det gjorde det inte. Så det är tungt. Det var ju väldigt känslosamt efteråt. Ja. Nu, något halvt dygn senare, är det samma känslor eller hur går tankarna? Ja, alltså jag gråter ju inte längre men ja, klart det är jättejobbigt fortfarande. Det går inte över så fort. Nej. Hur känner du Michaela som lever väldigt mycket med Nicolina kring den här fjärdeplatsen? Ja, det är klart att det är tungt också. Men samtidigt så har jag sett hennes utveckling och sett att hon har tagit åt sig av att vi pratat om. Och, ja, analysen har varit jättebra och hon har verkligen gjort allt hon kunnat. Och vi har gjort allt vi kunnat. Hur stor är liksom längtan efter den här Paralympics-medaljen för dig? Den är väldigt stor. Ja. Nu är det väldigt tidigt inpå, men i och med att den längtan är så stor, kan det fortfarande finnas en drivkraft att satsa mot Tokyo då för dig? Kanske, men jag får se lite. Det är så tätt inpå nu, jag har inte hunnit tänka ordentligt och så, men visst, rent fysiskt och judomässigt sett så bör jag pika i Tokyo. Är det ett stort snackis kring det och din judo har ju varit det här att det är väldigt många scener i din klass. Mm. Hur tänker du kring det? Det är jättetufft, alltså de tar ifrån oss synskador och jag förstår ärligt talat inte hur de kan med och göra det, för de tar våra medaljer och de går in på våran tävling liksom, eller våran synskadejud och tar den ifrån oss. Jag tycker det är fult, jag tycker det är sjukt fult, jag fattar inte de kan med. Från de tävlande menar du? Ja. Vad hade du velat se att man gjorde för förändringar, alltså rent organisatoriskt? Var hårdare med klassificeringar, gör en seriös, ordentlig klassificering. Att klassarna fattar att det finns folk som vill fuska. Och ärligt talat tror jag att det enda riktigt rätta är att ha en klass för bara beter, en klass för bara blinda. Är det så du upplever det som rent fusk? Ja. Det är det. Många länder är väldigt upprörda och man kan säga att de länderna som är mest upprörda är de som har de som ser sämst. Michaela, vad är din åsikt i den här frågan? Det är jättedåligt, alltså att man inte kan göra mer åt det, eller att man inte gör mer åt det. Kan man inte. Men jag har ju sett utvecklingen i det också, jag har varit med i några år nu. Och jag har aldrig sett så många välseende på en synskadetävling någonsin som här. Och det är ju här alla synskador ska vara. Och det är jättestörande när man ser att flera motståndare går runt själva i matsalen, hämtar mat själva och klarar sig helt utan ledsagning. Då fattar man att det är någonting som är fel. Kan du känna en, vad ska man säga, nöjdhet eller stolthet kring det, att du ändå placerade bäst bland de icke-seende? Absolut, absolut det gör jag. Jag är jättestolt över det och det är det jag hoppas ska visa för alla möjliga då, att man kan bli bra på judo även om man ser dåligt och att det är värt att satsa på oss. Jag hoppas att många liksom där hemma ser också att judo funkar bra och man kan bli duktig. Det är värt att börja träna judo. Det är bara den här jättedumma grejen som är just nu. Men jag hoppas att vi får ordning på det snart. För vi har många blinda barn hemma som tränar i Sverige. Som tränar judo. Judo nu är verkligen den idrotten som växer jättefort bland blinda barn i Sverige. Och jag hoppas att de ska få en ärlig chans när det är dags för dem att tävla internationellt. Varför tycker du att man ska börja med paraidrott? För att det är bra på alla sätt. Dels det här sociala, man träffar kompisar. Och man får en chans att röra på sig. Skolan funkar oftast inte, idrotten, raster är jättesvårt. Men idrotten så får man det stämma samtidigt som man får träffa kompisar. Och judon är så bra för då tränar du med seende där du bor. Mm. Det är inte så att bara för du är den enda synskadade så kan du inte träna, utan du håller ändå på med de seende som bor nära dig. Och då får man kompisar plus att man får det här roliga med idrotten och ja, motionen. Och judon är så bra för att man får balans och koordination och styrka och kondition. Allt på en gång. Och även jättemycket teknik och man får tänka till och sådär. Det är en väldigt utmanande och väldigt kul sport.